idag så ska vi kunna ta en bubblare. Ja, jag och Janne diskuterade länge, länge olika låtar. Janne hade ju alltså typ 40-50 olika låtförslag här, men... Jag har varit lite tuffa på år. Ja. Det har varit mycket olika låtförslag. Man har samlat på sig en liten tuffa här. Men till slut så kom vi överens då, eller Janne kom överens här med lite guidning. Att vi valde en dubblare som känner ett märkligt syfte. Jag hade alltså inte hört om den här låten någonting tidigare. En artist, Janne, som heter Sam Hunt. Ja, låten heter Breaking Up Arbets... Ja, man träffar någon och sen hänger man en stund och sen så